Okej, Johannes Lander, en god bit in i säsongen. Hur har det känts så här långt? Ja, nu är det, känner man att vi är på gång så här. Hade en ganska tung start om man säger så. Det tog länge innan vi fick på första seger, men nu senaste 4-5 matcherna tycker jag att vi spelar upp oss hela tiden nu. Framförallt mot JIK och Haka hemma nu så har vi spelat riktigt bra. Att hoppas vi kan fortsätta på det här. Ny nivå i år och vad är det som kanske överraskar mest som man ser tillbaka på de föregående åren? Svårt att säga, men det har ju nog faktiskt varit en stor skillnad från Division 2. Att det är större än vad jag hade räknat med. Det är min första säsong i Division 1 också. Att det var nog en stor omställning från Division 2. Att det är nog individuellt mycket skickligare spelare, taktiskt bättre lag. Så det är nog stor skillnad. Mm. Som sagt, det har rullat på bra nu på här de senaste matcherna. Men finns det något som kanske behövs förbättras på ännu i laget? Ja, nu har vi lite problem med att hålla ledningar. Det blir lite, tycker jag, lite i panik i ledarmatchen. Vi har haft många matcher som vi har lett matcher när vi går in i halvtid och lyckas tappa ledningen, släppa in mål tidigt i andra halvlekarna, vad heter det. Lite brist på rutin kanske och vad heter det, våga hålla i boll och bli lite för passiva när vi har ledningen. Lite mer rutin i laget bara och lite tro på oss själva fast vi leder, så ska det nog bli bra. Tre straffar hittills i år. Alla har suttit än så länge fast det var nära här senast. Att det skulle bli något annat, men kommer det bli något andra mål än straffmål i år för dig? Jag vet inte vad du menar med att det var nära. Det var ju så säkert det kan bli stolpa in. Ingen målvakt tar ju den. Så. Nej, men vi får hoppas på det. Att det var samma i fjol. Jag gjorde alla på straff i fjol. Så det skulle vara roligt att slippa göra ett ordentligt mål här. Okej. Tack ska du ha. Tack.